allihopa! Hej! Välkomna tillbaka till vår familj! Idag ska vi svara på era frågor. Mm. Det blir lite frågestund, så vi kör igång direkt. Är ni gifta? Nej. Nej. Vi är förlovade. Ja. Vi vill gifta oss. Ja. Och när vi väl gifter oss så vill vi ha ett stort bröllop. Mm. Och vi hoppas på att det blir nästa sommar. Ja. Ja. Funderar ni på fler barn? Va? Ja. Va? Inget. Ja, det gör vi. Vi har väl kommit överens om tre, men jag vill ha fyra barn totalt, så jag får väl övertala honom lite. Felicia, har du något favoritte? Om jag har många favoritte. Alltså det är typ hoppar ut ur skåpet när man öppnar det. Om vi börjar med påste, då gillar jag... Det här känns som att det kommer ta lång tid. Alltså om det är så här vanligt te som man kan hitta i vilken butik som helst, då tycker jag om Svartviner. Jag tycker om söderte och så tycker jag om traditionellt Earl Grey. Mm. Lösviktste. Nu börjar vi prata om riktiga saker. Now we're talking. Då älskar jag kvitten. Jag gillar mammas mirakel, heter det va? Och sån här chai-te. Det finns ju så mycket att välja på, men just nu är det mina favoriter. Mm. Bästa och sämsta köpet till hemmet och om vi har någon favoritinredningspryl. I will say the couch. Du tyckte ju inte om soffan. Den förra soffan. Nej. Och vi älskar den nya soffan, så det måste vara det bästa köpet. Ja. Och min favorit inredningspryl. Jag kan inte välja exakt. Du gillar tavlan? Nej, men tavlor. Ja, jag älskar tavlor. Det tycker jag gör så himla mycket i hem. Så tavlor och lampor har jag någon grej för. Mm. Så jag kan inte välja just en sak. Men tavlor och lampor. Ja. Vilken är den största omställningen med att få barn? Ja, det är mycket. Det är typ allt. Fast det är en positiv omställning. Ja. Men ja, det är väldigt mycket. Jag skulle nog säga att man får så, det är mycket mer ansvar. Absolut. Och man har inte bara sig själv att tänka på. Nej, det är väl den största biten. Ja. Att man ska ha ansvar över en annan människas liv, eller vad man ska säga. Och sen det här att man måste, i alla fall med första barnet och de första liksom veckorna, det här att få ihop dagen. När ska jag hinna bajsa, när ska jag laga lunch och så ska jag gå ut, när ska jag då amma henne för att det ska, ja, allt sånt där var en ganska stor omställning, att man inte bara kan springa ut. Och bajsa. Nej, springa ut. Ut hemifrån när man vill, utan man måste liksom planera. Mm. Det var en stor omställning tyckte jag. Ja. Men det faller man in i naturligt, tycker jag. Ja. Mm. Okej, vad är barnens fullständiga namn? Ska vi köra en liten test på dig här? Ja. Adeli, Astrid, Hilda, Victoria, Karel. Mm. Mm. Lycke, Wilhelmina, Ida, Katarina, Karel. Rätt. Och alla det är ju släktnamn, de är resten mellannamnen. Jag tycker det är skitjobbigt med de här namnen, jag glömmer bort hela tiden. Jag är så glömsk. Det är svårt, vi har ju så många också. Ja. Vad var det bästa och sämsta med att vara gravid, Kristoffer? Ja, jag tyckte att det var lite jobbigt. Den här gången så var det ju sämsta att jag blev sjukskriven från vecka 20, att jag fick så himla ont. Ja, nu. Det måste ju varit det sämsta. Det bästa är ju de första sparkarna som man får känna. Det är ju så fantastiskt. Sen så älskar jag magen. Alltså, jag tycker det är jättevackert att vara gravid. Mm. Så, sparkarna måste vara det häftigaste. Sen det som kommer ut efteråt. Ja, det är ju top notch. Mm. Det är ju prickar och vit. Mm. Grädden på tårtan. Grädde på mos. På mos. Vilken av de här serien skulle ni kolla på? Gåsmamman eller Beck? Åh, vad svårt. Vi kollade ju på Gåsmamman. Jag tycker att Gåsmamman är väldigt, väldigt bra. Vi kollade ju klart på alla avsnitt på två dagar, tror jag. Men, nu har Beck dragit igång. Det är mycket bättre nu, Beck. Är det bara jag som tycker att Steinar är snygg? Jag tror att det har att göra med norskan. Han ser bra ut. Det är något busigt över honom. Han är tung. Men vad ska vi välja då? Jag väljer nog Beck, för det är ju återkommande. Gåsmamman har vi ju kollat klart, men det verkar ju som att det inte kommer någon mer. Man kan ju hoppas på att Gåsmamman släpper någon. Jag tror att det faller ner åt Beck. Mm. Kan du säga någonting om våran personlighet? Ja, precis. Vem hade Adeline mest liket av er när ni var samma ålder som henne? Det är du. Mest lik mig. Okej, då ska vi se. Hur träffades vi? Ska vi köra snabb? Ja, jag var med en kompis som åkte hem till hans tjej och där var då Felicia med en massa andra tjejer. Och vi kom dit, stormade hela festen. Eller inte riktigt ens en fest, ni åt middag. Får jag säga en sak? Det var ju inte fler som stormade, det var ju du som stormade. Du kom ju som en blodhund och bara tjejer och strippade och hade dig. Ja, just det. Men så träffades vi första gången. Ja, jag är ingen strippa. Nej.
Men jag föll för det. Ja, det och sen så började vi dejta efter det. Ja, det var så vi träffades. Det var så vi träffades. Vad jobbar vi med? Har vi sagt det? Nej? Nej, jag tror inte det. Eller jo, vi har sagt det förut. Men jag är frisör. Och jag är kock och servitör. Vilken linje gick ni på? Och om ni hade kunnat välja om, hade ni valt en helt annan linje eller samma? Jag gick ju frisör på gymnasiet. Jag ångrar inte att jag gick den linjen. Jag älskar att jobba som frisör. Men det jag känner nu när jag har fått barn, det är att frisör är ett krångligt yrke att ha när man har skaffat familj. För när man väl går på mammaledighet, då är man ju borta så pass länge så att man förlorar sin kundkrets. Och när man ska komma tillbaka så måste man bygga om den kundkretsen. Och precis när man har gjort det så kanske man vill skaffa till barn. Och sen så att man måste kanske jobba helger, sena kvällar och sånt där. Så det är väl det som är liksom nackdelen med mitt yrke. Men jag hade nog inte valt en annan linje. Nej. Och jag hade valt en annan linje, känner jag nu. Jag trodde att jag skulle bli rockstar för jag gick musikskola. Men det vart inte. Så jag ångrar mig. Jag hade velat gå till hotell och restaurang som var planen från första början. Men sen tog, som sagt, rockdrömmarna över. Tog rockdrömmarna över? Ja, de drog i mig och sa, nu ska du bli rockstar. Man säger det då. Okej. Okay. Där tog drömmen... Yeah. När du... Död. Där tog drömmen... När du... Död. Drömmen dog, men då tog den inte över. Nej, men jag sa inte att den dog. Nej. Jag sa att den drog över. Okej, ska vi ta nästa fråga? Vi kan inte diskutera annars så länge som helst. Jag sa inte nej. Vad är era favoritmat? Jag kan ju säga vad din favoritmat är. Hamburgesas. Ja, hamburgare. A lot of hamburgesas. Jag måste nog säga att jag gillar så här långkok. Köttgryter och... sås och potatis och sånt där. Det tycker jag är gott. Jag gillar även vegetarisk mat. Det är också gott. Fräscht och gott. Om ni hade vunnit 20 miljoner, vad skulle ni göra för pengarna? Nej. Okej, jag skrattar så mycket så det kommer ut snart. Ursäkta. Jag tänker att vi hade köpt ett lagom stort hus. Jag jättegärna med vattnet hade jag nog varit. Med pool. Och sommarställe. Och sommarställe. Och båt. Sen så hade jag velat skänka pengar till välgörenhet. Ja, och sen ge familjen, närmaste familjen, en liten slant. Och lägga undan pengar till barnen. Ja, det är väl typ det. Ja. Och man börjar känna att jag vill... Vad gör man sen då? Ja, gått i pension. Nej, fan. Alltså bara jobba... 28 år. Ja, men jobba bara lite granna. Ja, du kan ju tagga ner på jobbet då. Okej, jag vill jobba. Vart ska ni flytta och vart bor ni nu? Vi bor i Huddinge och vi ska flytta till Huddinge. En minut härifrån. Mm. Hur gamla var ni när ni flyttade hemifrån? Jag måste ha varit 18 år. Ja, jag var också där någonstans. Jag flyttade runt rätt mycket allmänt. Jag var där också någonstans, 17-18. Vad skulle ni välja, 7 barn eller 5 hundar? 7 barn. Jag gillar hundar. Jag har aldrig haft någon, så jag vet inte. Nej, men jag gillar hundar. Men jag har fruktansvärd respekt för hundar. Mm. Nästintill lite rädd ibland. Men jag skulle ändå vilja ha hund. Ja, hundar är jättemysiga. Ja. Okej, ja. Hur gamla är vi? Jag fyller 26 i maj nu faktiskt. Jag fyller 28 i juni. Och hur många år fyller Adeline? Hon fyller 3 år. Nu på torsdag, den 14. Visst är det på torsdag? Ja. Och Lycke, hur många månader? Ja, hon blir 3 månader. Den 21. Vart har jag köpt mina snygga solglasögon? De är från Lindex. Mm. Visst är de snygga? Mm. Känner du dig aldrig ensam när Kristoffer jobbar så mycket? Jo, jag känner mig ensam. Men det kanske låter värre än vad det är egentligen. För att du jobbar ju nästan alltid varje helg. Ja. Och då kommer du hem oftast efter midnatt. Och ibland så måste du ta dubbla pass. Så då börjar du tidigt på morgonen och kommer hem sent på kvällen. Ja. Men då är ju du ledig mitt i vardagen istället. Ja. Så då får du ju igen de här dagarna som en vanlig helgledighet. Mm, jag jobbar arbetspass där ingen annan jobbar. Och då blir känslan bli att jag är aldrig hemma. Ja, jag måste ens ofta så att du jobbar kväll också. Det är oftast då man vill kanske ha sällskap. Ja. Så ja, jag känner mig ensam ibland, men ofta så brukar jag umgås med min mamma och mina systrar när det är helg och då du jobbar. Mm. Om ni får välja vilket jobb ni vill och ni har alla utbildningar, vilket jobb skulle ni välja? Jag vet inte om jag skulle välja något. Alltså jag har ju bara jobbat som frisör, så jag har liksom ingenting att... Du känns som du vill jobba med inredning och så. Alltså jag älskar ju inredning också. Alltså jag älskar ju inredning och liksom skönhet och allt sånt där. Så det är väl i sådana fall en kombo att få in lite mer inredning i vilket
vilken konstig inledning i frisöryrket. Mm. Men alltså, ni förstår vad jag menar, att man har inledningsjobb på sidan av på något sätt. Mm. Ja, och jag skulle nog säga att det är det jag jobbar med idag. Som är min dröm. Som är min dröm. Mm. På Jim och Jakob. Väldigt bra restaurang. Ja. De som är, har den. Släng in lite reklam här. Surbrunnsgatan 38. Gå dit, det är jättemysigt. De två, eller alla de som jobbar är helt fantastiska. Verkligen. Jävlar. Nu tror jag att vi har svarat på de flesta frågorna. Vi har gjort en sån här frågestund i ett annat avsnitt. Jag tror att det var gravid vecka för vecka. Mm. Så snälla Andreas kanske kan länka det klippet här under. Mm. Han är inte arg. Han är ingen arg producent. Han är ingen arg producent längre. Nu är han glad. Det som pratar till ett barn. Lilla Henrik. Nej men hörni, jag hoppas att ni gillade det här klippet. Tryck tummen upp i sådana fall. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Följ de andra familjerna. Och glöm inte bort att kika in vår Instagram, Snapchat, bloggen och vår egna kanal, familjen Kadell Palmqvist. Ja. Ja. Det här allt sånt där man vill. Jag tänker att vi hade köpt ett så syns vi nästa vecka. Puss och kram. Hej då.